Från knatte till världsklass. Hur ser Timrås ungdomsverksamhet ut idag? Ja, jag tycker att vi har en ganska bra struktur på verksamheten, och vi har en ganska, vad ska jag säga, välordnad verksamhet idag. Det är cirka, kan jag säga, drygt 300 unga då, från skridskoskolan upp till U16-laget då, som ja, är här och bedriver verksamhet varje dag i veckan. Hur ser utvecklingen ut på lagen? Börjar man redan tidigt och tala om hur de ska spela, eller är det mycket skoj från början? Ja, det är klart att det ska vara skoj. Det ska vara kul att spela hockey framförallt. Och vi börjar ju nere från de yngsta med skridskoskolan och Tre Kronors hockeyskola, Björnligan. Det är mycket lek och glädje och mycket grunder naturligtvis. Och vi fortsätter med grunderna. Skridskoåkning, puck och klubbar och upp i åldrarna 9, 10, 11, 12 kan man säga. Och sen så börjar ju, vi kan säga från 11 års ålder, så börjar vi lite grann med den taktiska skolningen, för att det är det handlar om i slutändan, att kunna lira hockey. Då behöver man ha lite taktisk kunskap, och det satsar vi, det är vår stora satsning i år, att vi satsar på spelförståelsen ganska tidigt. Hur ser det ut bakåt? Kommer det fler och fler ungdomar i skridskoskolan, eller minskar det där? Ja, vi har väl haft lite tapp här på de sista åren här, men jag tycker att det börjar vara på väg tillbaka igen. Och vi har ju exempelvis vår kull i U9, de som är 9 år, de är ju drygt 30 stycken. Va? Så att, vi försöker ha kullar där med 20-30 varje kull, och det klarar vi stort sett i varje kull idag. Va? Och det gäller ju för oss att vara på, så att vi får många som rekryteras till skridskoskolan naturligtvis. Och det här är ju en sån verksamhet idag med familjedagen som är fantastiskt kul att se med så många barn här. Men ni utbildar inte bara ungdomar som hockeyspelare, ni utbildar även föräldrar. Inte som hockeyspelare, men som annat. Ja, vi hade en föräldrautbildning i fjol, och vi kommer att fortsätta med del 2 i den utbildningen i år. Då, och lite grann om vad det handlar om att vara ungdomsförälder i en lagidrott så att säga. Va? Men vi har också infört andra värden om killarna i år, och vi jobbar med ord som respekt och ordning och reda för att fostra barnen också, och hjälpa till att fostra barnen på ett bra sätt. Vad är det som är speciellt när det gäller föräldrar då? Ja, vad kan man säga om det? Det är väl mer alltså hur man ställer upp och vilket engagemang och hur man ska stötta sitt barn och hela den där biten. Och hur mycket tid måste jag lägga ner på det här, och vad får jag tillbaka? Det är mycket sådana värden som vi kan prata om så att säga. För att det är ju faktiskt en ganska engagerad verksamhet att vara ungdomsförälder i ungdomsidrott. Framförallt i ishockey som kräver en hel del också. Men vi hoppas också att hockeyn kan ge mycket tillbaka till föräldrarna. Att det här är en rolig verksamhet. Du som har varit med i klubben några år. Hur tycker du att det ser ut just nu i ungdomsdelen mot hur det har varit tidigare? Ja, det går ju lite i vågor upp och ner naturligtvis. Och jag tycker att från och med nu när vi har liksom satt riktlinjer ordentligt, så tycker jag att det ser bättre ut än på många år. Att vi har en verksamhet som följer den röda tråden, och vi har utbildade ledare och vi har väldokumenterade riktlinjer hur allting ska gå tillväga. Och vi har en ganska bra kontrollapparat också på det sättet med vår organisation. Med de här blockansvariga som vi har i klubben och som ser till att allting fungerar på ett bra sätt. Alltså det känns jättebra inför framtiden måste jag säga. Du som utvecklingsansvarig, det känns skönt? Det känns jätteskönt. Tommy Stenqvist har vi inte sett mycket av på isen den här säsongen. Vad var det som hände egentligen? Redan efter den första träningsmatchen så skadade du det? Jag fick ont i höften och efter det så körde jag rehab och försökte komma tillbaka, men det funkar väl inte riktigt, så då blev det magnetröntgen och vanlig röntgen, och nu har vi hittat vad fel är. Det är en kamskada i höften och kommer måste operera den. Är det en svår operation eller är det en enkel operation? Den är väl relativt enkel, men det är 3-5 månaders rehabilitering på den. Det blir ganska länge. Är det bara den ena höften sidan eller även den andra? Det är båda höfterna. Och nu går det att vänta på, hur känns det här då? Det är jobbigt att vänta såklart. Man vill ju ut och spela med grabbarna, men man får göra det bästa av situationen, och som efter får jag bygga upp kroppen och sikta på en skadefri säsong nästa.